Ja, det är en tung morgon för oss i Media Sverige. Vår vän och kollega Adam Alsing gick ju bort igår i sviterna efter corona. Han låg i respirator i en veckas tid, men kroppen orkade inte med. Så att Adam, som bara var 51 år gammal, han gick bort igår. Ja, vi har minnts honom under den här morgonen med flera av hans gamla kollegor. En av dem har jobbat nära under många år, det var Gry Forssell. Jag tycker att det är så obegripligt och det är så svårt att förstå. Jag tycker att det är så sorgligt. Jag tänker så himla mycket på hans familj. Jag tycker att det är förskräckligt. Hur var er relation? Ni arbetade ju ihop i både radio och tv. Ja, precis. Vi jobbar ju på TV4 tillsammans med vår relation. Alltså, vi känner varandra jätteväl. Vi sände radio på morgonen i 7 år. Så man spenderar 4 timmar per dag tillsammans i radio och sen så några timmar utöver det. Vi känner varandra bra. Ja. Gry, vad tror du att Adam hade som gjorde honom så folkkär hos den breda publiken, både i radio och tv? Charm, humor, utstrålning, omtänksam, varm, snäll, jävligt rolig. Ja, sådana egenskaper som man tycker om. Ja, det skriver vi under på, Gry Forssell. Det gör vi verkligen.